Välkomna tillbaka till Time Chains Mario Kart Casting Tracks. Idag ska vi titta på tid igen. Här var den första jag gjorde, här är det någon annan. Här, är den här var den näst snabbaste jag gjorde. och här är den snabbaste. Min, och min, och min gubbe nu kollar vi. Watch replay, nu kör vi. My Ghost Time, yes. Så nu kör vi. Det är lite mörkt, vi pausar. Nu var vi tillbaks. Nu var vi tillbaks Grace, nu kör vi. Yes, nu kör vi. Det är jag som håller i kameran den här gången. Då håller skärmen det från funka. My Ghost Time. Yes. Hans brukar alltid vara Frankie Kong. Yes. Och det här blir sista Time Trail-serien på länge. Yes. För jag brukar inte spela time så ofta, men ibland händer det. Yes. Och det, var Och det är en rätt lätt bana. Men ändå inte. Okej, okay, perfekt. Perfekt guys. Och den här videon är inspelad 8 dagar i förväg. Ja. För jag har spelat in massa i förväg. Som inte har kommit upp än. Ja. Förlåt om jag skakar men det får duga. Och jag är bakom kameran också. Yes. Så. Och avsnitt 70 är också på custom tracks. Yes. Fint. Fint! Yes. Och jag tar alltid svampen på samma ställe. Yes. Och nu är jag varm i skutan också. Ja. Så är det. Jag har min tjockaste skjorta på mig också. Ja. Förlåt om jag skakar mycket. Det är... Man skakar väldigt lätt när man har det igen. telefonen. Huh. Så så so close. Yes. Så. Jag har lärt mig att man inte ska göra tricks där, för det går mycket fortare. Tror jag. Har jag. Av mig själv har jag lärt mig det. 52 sekunder nu. Det var bättre. Om det var 53 första, jag vet inte. Jag tror det var 53 första. Yes. Ja. Men det ser bra ut. Sådär, guys och så gör man inte tricks här för att gå fortare. Man ska egentligen åka ner på bussarna. Som ni kanske såg på vänster. För det går mycket snabbare, då får man en annan bust. Fast det är svårt. Här är det alltid svårt, för jag åker på det där bordet. Yes, jag vet att jag pratar mycket mer än att prata. Ja. Och nu har jag också tredje julen här uppe. Ja. Tror jag. Man vet ju aldrig vad som händer på vägarna. Om man blir sjuk eller någonting. Ja, förlåt för att jag Ja, men då får jag tacka för er som tittar på denna Time Trails-videon, sista Time travel videon på länge. Då säger jag, gilla, kommentera, prenumerera, gilla, prenumerera, prenumerera, dela, prenumerera, dela, prenumerera, dela, prenumerera, dela,